Det finns en massa legender och myter och sagor om filuren Tommy Modén. Ja, till exempel Tommy! Tommy i Söderhavet. Tommy och Annika! Tommy och griseknoen. Någonting för småungarna. Tommy i Irak! Tommy i Oslo! Tommy i Alexander! Väldigt bra! Tommy, Ove och Gräslök! Tommy upptäcker hålet i väggen. Väldigt bra tycker jag. Tommy är en maktens man. Tommy får svår cancer. Tommys kexfrossa. Tommy på månen. Och slutligen ej att förglömma slutet för Tommy. Ja. Bara få nämna några utav dem. Det finns fler också. Till exempel Tommy och det turkiska tåget. Tommy och kärringen som försvann. Tommy Modén är inte här längre. En av mina personliga favoriter. Bland annat. Ja. Tommy, våran egen kära Tommy Modena. Jäkla fin kille det där. Ja.